Rebels. Ah. Han skickade en film åt mig när ni lanade. Va? Han skickade, visst var han med och lana? Vem? Jonas. Ja. Han skickade en film på när ni spelade Mirage och så skrev han typ timing. Va? Ja, vi ska fisa honom sen. Jag var inte riktigt. Ja, var det one-tappen han gjorde? Vad sa du? Var det one-tappen eller? Ja. Ja, det är det sjukaste han gjort och det var ingen nobigge egentligen, men det var ju snyggt, men alltså. Ja, det vet jag väl. Har, jo, men han skickade den på. Jo, men alltså han är stolt. Ja, men det får han vara. Ska han vara. Ja, det är klart. Alla hype för det är typ Jonas. Vi ska se här. Han gör crazy saker ibland. Det är helt rätt. Hur var det idag förresten? Va? Men var inte ni? Just det, jag var ju Lycksele. Vad var det? Ja, det var dåligt. Var det så? Ja, vi kom på fel dag också. Va? Ja. Alltså, vi kom inte på fel dag, men alltså, det fanns ingenting att liksom. Ska jag titta på? Ja, precis. Exactly. Jag är inne på facet nu, då. Men har du lämnat? Är du inne i lag? Jag kan inte check. Jag kan check. Nej. Är du säker? Jag ser, kan inte. Prova att göra ett lag och sen lämna det typ. Jag ser inte på vänner. Hur då? Vi ska kolla. Nej, vänta. Great party, quit. Vänta, jag quittar mitt också. Great party. Nu ser jag det. Robin, kan du komma in på facet igen? Va? Kom in på lämna lager och med oss kontinuerligt. Ja. Alltså. Ja. Vi måste förvänta på Mattias om han ska vara med. Vänta, jag kan gå in och de har ett samtal så. Ja, no worries. No worries, Matte. Fan, men ni var klar med träningen tidigt igår, Matte. Titta. Ja, men jag skrev ju det inlägget typ 8:45 och då gillade du det ju. Ja, stämmer kanske. Eller för sig, det är typ då det brukar sluta. Ja, det var, vi slutade 9:45, det var lite tidigare. Var han nöjd? Läsrum? Ja. Ja, det tror jag. Vi spelar ganska länge. Jo, ni spelar ju typ hela tiden jag var där. Ja. Jag går och pissar, det har jag gjort det.
Välkommen tillbaka. Välkommen, välkommen. Välkommen Mattias. Vad du säger. Vad jag säger. Chilling. Han borde vara. Gör de där, fan vad bra. Vad blev det? En först. Fyra, en först. Ich habe keine Ahnung. 4-1. Mm, jag får. Och det jag frågade dig om det vart. Ja, ah, jo det vart det. All one. Fan vad ful. 1, 2, 3. Så, nu kommer Mattias. Ja. Yeah. Han hamnade också där på det. Jo. Tjena Mattias. Ja. Vad är det för problem? Nej, jag hittade inte rätt sitt konto. Jaha. Visst, jag måste in på CS också. Fick ni köra? Länge sedan spelade finns. Jag håller på med loggan nu på e-sportföreningen. Mm, nice. Alltså har du håller på att göra en... Nej, det är en kille som håller på att hjälpa oss. Mm, okay. Han har skickat några utdrag på honom. Vi kan få se något. Eller han har bara börjat skriva, skicka lite grann. Han skriver att du skriver. Skissa. Ja, jag skickar den på Oskar. Han skissa. Ja, han håller bara på att skissa massa. Mm. Ja, ser bra ut. Nej, jävlar. Men jag tar igen på det där. Ja. Vad sa du? Eller ta hem på det där beslutet. Ja. Ja, men det, jag tyckte det var ganska bra. Mm. Han skrev att det, han bara skrev mycket som kan finslipas, men det är som, ja, jag vet inte, jag tycker om han också. Det jävla trumpet. Jag har den jävla vargen. Matt, är det du? Ja, ja, ja. Okej. Jag är oskyldig. Nej, nu vart det. Jag visste vi fick en random. Force Snows. Oj, oj, oj. Tjena Isak! Det är bra. Vad ska vi banna? Train. Banna train. Ja, just den här. Sen tar vi bort nucken. Ja. Sen tar vi D2 så ser vi vad det blir. Standard. Ja, ah, men det blir en bra map. Nu spelar ingen roll. Mirage. Ja, vi får se. We'll see. Inferno. Inferno. Mm.
Fan. Jag vill inte spela. Jag hatar ju fan. För vad fan? Jag ber. Vart det BRB då när det vart ungefär? Ja, faktiskt. Fan, jag typ aldrig tyckte om den heller. Det är kung Isak, kul att höra. Det är bra med dig också. Jag är lite trött. Det går bra att spela. Ja. Vart snöjt det? Nej, vi knivar ju. Ja, just det, precis. Vi får väl se. Ja, men en hyfsad T halva, då spelar det inte så stor roll. Eller så är det väl alltid, men... Så kommer aldrig bli av med... Sean's kniv. Vad säger du? Sean's kniv. Vad är det med? Det kommer aldrig bli av med. Är det ingen som vill ha han? Nej. Jag typ byter mot Gutknives. Mattias. Nej, han är inte på kvar. Vad är det? Eller vad sa du? Nej, Mattias. Alltså. Är det? Hej då. Just check it. Hello. Hello. Men. Hej. Jättekall om händerna. Känns som jag lägger FPS. Vad sa du? Läget. Something. Snyggt, that's a goth. Det är klart det är våran pojk som inte är inne. Det är inga. Man funderar ju. Jaha, lol. Jo, nu blir det. Nu kör vi, boys. Jag går be. Ja, men det är kniv. Jag går, visst. Vinkniv och sånt. Jag har inte kört Facebook. Long time. Nej, men jag har inte gjort det på länge heller. Det var så förra gången vi körde. Ja, jag tror det. Ja. Var inte det på typ en stream? Du streamar i alla fall. Jo. Visst inte hur det gick då? Jo, vi vann. Ja. Vi körde comp game. Jag fick 53 kill. Ja, jag vet. Robin berättade om, men ni förlorade. Jag sa det till dig, det ska vara omöjligt att förlora med så mycket kills. Alltså det ska inte gå! Det sa jag också. Jaha, han var bakom mig, jag fattar ingenting. Oh my god. Good fuck. Vi vill börja te, det är lättare. Ah, vad fan hände för mig? What the fuck? Ser ni mig? Ja. Jag är typ uppe i luften och spring. Nej, jag trodde du var Robin. Nej, du ser mig! Kolla uppåt! Jag kollar på dig nu. Jaha. Det är sen när du går fram på typ en T också. Du kan bara skjuta dig på marken. Vad fan. Va fan är det som har hänt? Hoppa. Huka dig, hoppa. Ja, nu! What the fuck? Jag går B. Ja, jag kör A då.